Uppgift nummer 17 eller 20. Förenklar, står det här. 1,5 a minus 6 a upphöjt till 3. Dividerat med 1,5. A är därmed 0,75. Okej? Okay. Mm. Så om vi har där i täljaren då, vi har ju a som är gemensam faktor. Vi har a där, vi har a där också. Och det är också 1,5. Vi har ju också 1,5. Då blir det så här. Vi har 1 kvar där. Alltså vi tagit bort 1,5a. Så det är bara 1 där kvar. Därför när vi, om vi multiplicerar in så, då blir det 1,5a. Okej. Okay. Och sen, vi har ju 4a upphöjt till 2 kvar. Där nära däremot så har vi 0,75 som är gemensam faktor. Den här är 0,75 multiplicerat med 2. Då blir det 1,5. Så då har vi 2a och därmed 1. Mm. Nu kan vi dividera redan här. Den och den blir det 2. Så har vi 2a. Och den här är den här som jag ringar in med blå är omvänd konjugatregeln. Så har vi 1 så där med 2a och sen 1 är där med 2a. Dividerar med 2a är där med 1. Den och den blir 1. Så vi har 2a. Multiplicera 1 subtraherar med 2a. Vill ni multiplicera in så blir den här 2a. Och sen minus 4a skit till